Hej och välkommen till Blåljus Östergötland som börjar med en rå misshandel. Vi har träffat en 25-årig Linköpingsbo vars utekväll slutade med svåra skärskador i ansiktet och en ambulansfärd till akuten. And then I say one beer. And then it's inside like full, you know. And then when I say the one beer and then the barman he say one second. And then I wait. And then when I turn, the glass come in my face. Det vi vet är att han har befunnit sig på övervåningen vid bardelen. Han har stått alldeles i anslutning till baren och ska beställa. Då, när han vänder sig om där uppe, så får han helt enkelt det här slaget då i ansiktet, ja, en oprovocerad attack. Och att det här glaset eller flaskan går sönder, det vet vi, och han börjar blöda kraftigt. Därefter så lämnar han platå då, skärrad och chockad, så springer han ut från stället bortåt då genom stan här. Senare så påträffas han av en polispatrull då. Det är ju mycket folk ute den lördagnatt, och en polispatrull får syn på honom när han helt enkelt faller ihop på Stora torget vid Burger King ungefär. Mehmet förs i ambulans till sjukhuset där man syr ihop hans sönderskurna ansikte. Polisen förhör ett antal personer som befann sig på nattklubben, men än så länge så har man inte lyckats få fram några vittnesuppgifter som fört utredningen framåt. Och nu står hoppet till Blåljus tittare. Jag har svårt att tro att ingen har sett just händelsen. Och därför så är vi väldigt intresserade av folk som har varit på plats den här natten. Och jag tror ju att någon har sett det här. Och då vill vi att de hör av oss till oss på polisen. Och även om såren i ansiktet läkt ihop så finns ärren där som en ständig påminnelse. Att få ett trasigt glas uppkört rakt i ansiktet har även påverkat synen på högerögat. Och trots att det nu gått mer än en månad sedan överfallet så mår Mehmet inte bra. Really I need the some psychological help, because how can I say? I say that the police also, because I don't feel okay. It's all the time coming back, coming back, coming back. Vid 23-tiden på måndagskvällen larmades räddningstjänst och polis till en fastighet på Bergslagsvägen 22 i Finspång. På platsen kunde man konstatera att det rörde sig om en utvecklad brand i pizzerian på bottenvåningen. Elden kunde släckas och inga människor i huset kom till skada. Platsen spärrades av och under tisdagen så började polisens tekniker att undersöka lokalen för att försöka ta reda på vad som hänt. Inga personer befann sig i restaurangen när polis och räddningstjänst kom till adressen. Men det kan finnas vittnen som har viktiga iakttagelser att lämna. Vet du något om branden på pizzerian på Bergslagsvägen 22 i Finspång måndagskvällen den 22 april? Ring då polisen på 114 14. Du som kollade på förra veckans Blåljus Östergötland vet att trafikpolischefen i länet berättade att han var bekymrad över att för få unga poliser söker sig till trafiken och till MC-polisen. Idag ska vi få veta vad den högsta chefen, alltså rikspolischefen, tycker i frågan. Att det är alldeles för många grånade män i kåren. Ja, tyvärr så har den varit lite dålig. Det är mycket grånade män, måste jag erkänna, även om jag då kanske också tillhör den kategorin. Det hjälper väl inte bara med att de färgar håret, antar jag, utan nej, jo, självklart är det så att vi måste se till att kunna rekrytera till de verksamheter som polisen har att upprätthålla, och trafikövervakningen och är en viktig del, och det är en viktig del i brottsbekämpningen totalt sett. Det råkar nämligen vara så att tjuvar och banditer åker bil också. Och när det gäller specifikt i motorcykel har jag faktiskt inte hört att det skulle vara svårt att rekrytera. Men det har varit svårigheter att rekrytera till trafiken. Men jag tror också att man ska titta på trafikövervakningen i ett något nytt, i ett annat perspektiv. Det är inte bara trafikövervakningen, utan det är en del av brottsbekämpningen. Och om man använder trafikövervakningen i det perspektivet, att både inrikta
på en säkrare trafik, men också att se till att jaga de brottsaktiva. Då tror jag att vi är lättare att få en attraktion kring det här. Ja, så tycker rikspolischefen. Vad tycker du? Gå in på vår Facebook-sida, sök på Blåljus Östergötland och gilla oss där. Så hörs vi nästa vecka. Vi ses. Tjena!